Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. Till ett barn blir oss fött, en son blir oss given. På hans axlar vilar herradömet, och hans namn är Under, Rådgivare, Mäktig Gud, Evig Fader och Fridsfurste. Därför ska Herren själv ge er ett tecken. Se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och hon ska ge honom namnet Immanuel. Jag vet vilka avsikter jag har med er, säger Herren. Välgång, inte olycka. Jag ska ge er en framtid och hopp. När ni åkallar mig och ber till mig så ska jag lyssna på er. När ni söker mig ska ni finna mig. Ja, om ni helhjärtat söker efter mig så ska jag låta er finna mig, säger Herren.
Nice! Wow, ett barn! Skulle du lova Gud? Ja, Gud lovade att Messias skulle födas av en jungfru och det var precis det vi fick se hända. Men vad innebär det egentligen? Jo, vad det innebär att vi får se snart. Han levde ett helt vanligt liv tills han fyllde 30. Omvänd er alla och tro evangeliet. Fiskare, vad sitter ni här för? Jag är Messias, Guds utlovade son. Följ mig. Jag har mycket att säga. Snickare, släpp era hammare och följ mig. Jag är Guds son. Allt vad ni gör mot andra, det gör ni också mot mig. Man kan inte ha varit otrogen. Mose lag tror att hon ska stenas. Säger jag, den som är utan synd kan ta och kasta första stenen. Varsågod och börja. Kvinna, har ingen dömt dig? Inte heller jag dömer dig. Gå i frid och synda inte mer. Sannoliken, det är lättare för kamel att komma in genom ett nålsöga än för en rik att komma in i... Vad är det? Mina vänner, vad kan jag hjälpa er med? Min vän, dina synder är dig förlåtna. Dina synder är den förlåtna, eller stig upp och gå. Jag säger, människosonen har makt här på jorden att förlåta synder. Stig upp, ta din bädd